Vi tackar för det, Jilan och Peter. Vi kommer att diskutera vidare det här i studion nu, förstår jag. Ja, det är exakt det vi kommer göra, för att vi har som sagt var kulturminister Lena Adelsohn Liljeroth här. Vi har också Tobias Barentin Lindblad här som är programansvarig för själva konventet. Du fick frågan, Lena. Har du lust att komma ner där och kolla? Kan jag absolut göra. Tackar för inbjudan. Ja. Vad tycker du generellt om klotter? Är det kladd eller skadegörelse? Eller förlåt, är det graffiti? En ledande fråga. Ja. Klotter eller graffiti, beroende på vad man vill kalla det, det är både konst och skadegörelse. Och det här är ju inte något helt nytt fenomen, så vi har ju kunnat följa det under ganska lång tid. Och jag har ju varit engagerad i Fryshuset som ordförande i 10 år, och där har vi arbetat mycket med graffitifrågan. Så att på vägen fram till att bli en skicklig konstnär och hålla sig inom ramarna, så har man målat ofta mycket illegalt. Vi kan kalla det vandalisering. Mm. Det här med lagliga väggar har blivit en känslig fråga. Stadsbyggnadsborgarrådet i Stockholm, Kristina Alvendal, moderat. Hon vill ta bort den här väggen som ni har satt upp på Södra Teatern nu. Hon vill ha bort den. Vad tycker du om lagliga väggar som man ser exempel på här, där man får måla? Ja, men jag tycker att det är en bra vision, men jag tror tyvärr att det är en utopi. Många städer i Sverige har testat lagliga väggar. Jag har besökt flera av dem. Norrköping har lyckats någorlunda, men det kräver en enorm uppbackning från fastighetsägare, från polis, från social, från alla som arbetar med ungdomar. Man får ändå inte bort klottret. Tobias är inte av den uppfattningen, för Tobias, ni har ju satt upp den här lagliga väggen. Jag hade svårt att skilja ens på klotter och graffiti, så du ser, ni har mycket att jobba mot. Men lagliga väggar, ser du som ett bra redskap? Ja, absolut. Det är någonting som är en fullständig normalitet i hela Europa. Då. Alla storstäder har gott om lagliga väggar. Berlin är väl ett exempel som ju dessutom har generellt sett väldigt, väldigt mycket gatukonst och graffiti. Och det är en stad som är väldigt känd för det. Alltså det är en av de största turistmagneterna är just gatukonsten där nere. Så att, jag tror att om Stockholm vill hänga med och vara kulturellt attraktivt också för turister som kommer hit, så är det här med att stora väggar och erbjuda väggar. Och det gäller ju för alla medborgare. Så tror jag att det är en väldigt viktig del. Diskussionen är ju gammal. Om klotter, graffiti, om det är skadegörelse eller inte. Men ni verkar inte komma någon vart. Lagliga väggar ser du som en omöjlig väg. Ni har pratat om det tidigare. Vad ska man göra, tycker du? Ja, men frågan kan ju ställas, varför klottrar man? Det handlar ju mycket om att synas. Sen ska vi veta att väldigt mycket av det klotter som har funnits, politiskt klottrande, har ju handlat om en kommunikation. Man vill förmedla ett budskap. Men för klottrarna eller graffitimålarna handlar det om att måla för varandra ofta. De struntar i oss andra, om jag får kalla det så. Och det gör att det här blir lite speciellt. Men om man återgår till varför klottrar man? Ja, det är för att man vill synas. Och då kanske det är bara ett fåtal som är så pass skickliga att det kan bli offentliga beställningar om man nu vill ha konst. Men många kan man säkert få in i andra verksamheter. Idrotten, film, musik, om man vill tala om kultur. Du är kulturminister, det här ses ju som en konstform. Ja. Varför inte då låta den finnas på lagliga ställen som konstform? Nu pratar du klotter, men om vi pratar graffiti som konstform. Varför inte tillåta då? Därför att jag har inte sett att det fungerar om man säger att man vill ha klotterfritt på andra håll. För att på vägen till den här lagliga väggen så klottrar man ju också på bussar, tunnelbanor, pendeltåg, vanliga tåg, parkbänkar, elstolpar, där man kommer åt. Det kostar många hundra miljoner varje år bara att ta bort det som skulle kunna användas till väldigt mycket annat. Men där är inte du med. Nej, alltså, man kan ju säga så här att det enda som Stockholm som stad har prövat, det är ju nolltolerans mot gatukonst och graffiti. Det man har haft i 15 år och har kostat väldigt, väldigt mycket pengar. Och det som är intressant med nolltoleransen, den är, om man får göra ett grovt hopp, men det är lite grann som Irakkriget. Den kostar väldigt mycket pengar, det blir mer och mer pengar hela tiden och ingen vet riktigt längre varför vi har den. För att det är en fråga som har gått väldigt mycket prestige för. Så jag tänker att eftersom nolltoleransen uppenbarligen inte fungerar, eftersom den uppenbarligen också leder till, säger i varje fall de som är för nolltolerans, hela, alltså
man säger att graffiti, den olagliga delen, ökar, då måste det ju vara någonting fel med den politiken man för. Jag tänker att man måste testa en annan väg. Vad är medelvägen då? Finns det någon medelväg? Jag tror att man måste titta på de städer ute i Europa som är ungefär av Stockholms storlek och se hur jobbar man där. Hur jobbar man i Köpenhamn? Hur jobbar man i Helsingfors? Hur jobbar man i Amsterdam till exempel? Och så måste man börja med att kika där. Sen är det ju som sagt så att både gatukonsten och graffitin är ju enormt stora konströrelser idag och också väldigt accepterade. Jag vet inte om ni har läst det, men David Cameron gav ju Barack Obama en gatukonsttavla alldeles nyss i present av en engelsk gatukonstnär. Det hade han inte fått göra som Stockholmspolitiker. Titta sig om utomlands, gör ni det? Mm. Ja, det finns det många som gör. Men exemplet Berlin här har vi till exempel. Ja, men man ska inte tro att Berlin är befriat från klotter. Och talar vi om städer ute i Europa, ta Rom, en av våra finaste kulturstäder, som är ju fullständigt nerklottrat, inte minst på de historiska byggnaderna. Så det finns ju inte alls det som ibland påstås i graffitikretsen, respekt för andra skapande, utan man bombar ju rätt hänsynslöst också monument som kan vara tusentals år gamla, och det tycker jag inte manar till de form av efter. Men håller med om att nolltoleransen inte har fungerat eftersom vi fortfarande har stora skadeståndsproblem i en stad som Stockholm? Ja, det vet vi inte. Nu har ju Stockholms stad en policy att klotter ska tas bort efter 24 timmar. Om man inte hade den vet vi inte hur det skulle se ut. Kanske skulle vara ännu mer. Och de som får betala det här är ju hyresgästerna hos de bostäder där man bor. Det är ju de som åker med tunnelbana, bussar. Jag skulle gärna vilja se, för det kan jag hålla med Tobias, att det finns en hel del kraft och kreativitet och energi i den här konsten. Men så länge man inte kan hålla sig inom ramarna och så länge som det är mer status med en illegal målning än en legal, när man tycker att det legala är töntigt, då kommer vi inte komma vidare. Vad tycker du om att förbjuda en laglig väg på ett konvent där man försöker uppmuntra konsten då, som Tobias gör här? Jag tycker att det ska vara högt i tak inom kulturen. Är det att begära ett förbud? Är det högt i tak nog? Jag tycker inte man ska förbjuda konst överhuvudtaget. Så att det där får ju vara en fråga mellan Riksteatern och Stockholms stad. Jag ger mig inte in i den diskussionen. Jag vill prata om graffitin som helhet och de problem som följer i dess spår. Nu har ni fått krav på er att plocka ner den här lagliga vägen från stadsbyggnadsborgarrådet i Stockholm. Mm. Kommer ni göra det? Inte vad jag har hört. Och jag tycker att det är en självklarhet med de lagliga väggarna. Inte minst, vi hade 1500 besökare där igår, vilket är väldigt mycket. Det är en liten plats. Det tyder på ett väldigt stort intresse för att måla lagligt. Om det vore så att graffiti bara vore intressant som olagligt, då hade vi haft noll besökare där uppe igår. Jag tror att det är väldigt, väldigt viktigt att man har lagliga väggar, därför att det ger folk ett alternativ. Om man sen gör någonting som man inte får göra eller är olagligt, då blir det ju naturligtvis ett polisiärt problem. Men det är lite grann som med fortkörning. Man stänger inte E4 för att folk kör för fort. Okej, det får bli slutord. Tack för att ni kom hit. Vi ska säga det att våra nästa gäster här i Nyhetsmorgon lördag är skådespelarna Anja Lundqvist och